Här har vi en Hadi Kamara. Här ute finns istället Nikola Tkalcic som utmanar Johan Larsson, men Larsson bryter bollbanan. Rodell. Istället är det Kristoffer Nyman. Traustason. Hadi Kamara, bra gjort av Kamara som skjuter i mål! Alltså det är ju oerhört elegant. Ja, det är vilken effektivitet IFK Norrköping idag. Ett mycket fint anfallsspel för IFK Norrköping när de kommer fram. Länge står han och väntar. Traustason och Kojovic finns längst bak. Till en början ser det ut som att man ska lägga in den där, men den där passningen kort och den här vändningen från Kamara gör han ju väldigt, väldigt bra. Små ytor, vrider runt och sen avslutar upp i krysset. Det är bra klass på det avslutet. Målen nu i fyra raka allsvenska matcher. Han missade ju senaste matchen på grund av avstängning. Och han har ju också gjort mål fyra matcher på raken här på Nya Parken. Snacka om att han är publikfavoriten här. Ja, det kan man lugnt säga.